Ja, idag välkomnar vi Katarina Andersson Forsman till 2025-podden här. Mycket trevligt att ha dig här. Och du är ju generaldirektör på Läkemedelsverket och sitter med i Vision e-hälsas beredningsgrupp. Och av ditt CV framgår att du är röntgenläkare. Du har också en doktorsexamen. Och du har haft många olika chefspositioner inom hälso- och sjukvården. Du har bland annat varit vd för Läkarförbundet och hälso- och sjukvårdsdirektör i Stockholms läns landsting. Känns det igen? Jajamensan. Det känns som livet. Ja. Ja, Och jag tänkte börja med en liten inledande personlig fråga. För att du har ju varit generaldirektör sedan 2014 på Läkemedelsverket. Men du hade ju bara hunnit jobba en väldigt kort tid som generaldirektör innan du drabbades av en hjärnblödning och blev sjukskriven i ett år. Vilka nya kunskaper om sjukvården tog du med dig när du fick vara patient under den tiden? Ja, jag har ju öppet valt att berätta vad som hände och så. Jag tänker binda ihop det med vad jag tror kommer att vara din nästa fråga, nämligen varför jag då ser att patientperspektivet har blivit så otroligt viktigt. Därför att varje gång jag stiger över tröskeln till sjukhuset eller vårdinrättningen så blir jag ju patient. Och man är så duktig på att ta hand om mina sjukdomar, men jag vill ju ha hälsa och jag vill ju att vi ser hela mig och också ge mig stöd i hälsa. Och här behöver vi hjälp och stöd för att se och kunna stödja. Och där tycker jag ju begreppet e-hälsa är så fantastiskt bra. Mm, vad spännande. Ja, det är ju bra. Och hälsa är ju just att bibehålla hälsan är ju en del av visionen också. Ja. Att kunna använda digitaliseringsmöjligheter för just det. Du har ju någon gång sagt här att det går inte en dag på Läkemedelsverket utan du nämner ordet patient också. Du har tagit med det här i ditt liksom fått det påverka ditt ledarskap. Och på vilket sätt har patientperspektivet blivit viktigare för dig? Alltså vi jobbar ju i en kontext av staten och staten har valt att till oss som myndighet att vi ska förvalta just som rör medicinteknik och läkemedel ska vi stödja folkhälsa och djurhälsa. Och jag tror att det är enklare att känna sig motiverade om man förstår vad är det för behov som styr. Så att alltså min förhoppning det är ju att den här vision e-hälsa ska vara så otroligt behovsstyrd och behovsinriktad och att det kommer att vara en otroligt ledande kraft i det hela. Och jag tror att just det här när vi alla kan identifiera och känna igen oss som patienter, oj vad det är motiverande. Kul. Mm. Och som sagt, patientperspektivet är ju själva grunden i visionen. Och bland annat sägs ju att e-hälsa ska underlätta för människor att uppnå en god och jämlik hälsa. Och du pratade lite grann om det, men har du något mer exempel på hur e-hälsa kan bidra till det här? Alltså, egentligen så möjliggör det ju en jämlik tillgång till expertkunskap. Och sådana. E-hälsa är ju väldigt många saker, allt ifrån att vi kan koppla oss samman på olika sätt till att saker som vi idag kan läsa från ett papper kan vi få tillgängliggjort mycket snabbare på olika sätt. Men för mig är en av de stora vinsterna, alltså jag kan ju konstatera att jag själv tränar väldigt mycket nu. Jag kan säga att jag har hjälp och stöd av min mobiltelefon och ibland kan jag säga att jag blir ganska frustrerad på mig själv att jag är så lätt lurad. Men ja, men om det nu är ett stöd, ja, men då tar jag tacksamt emot det och jag tror att vi kan bara vår uppfinningsrikedom begränsar oss hur vi kan hitta stöd för att motivera oss som patienter att ta ansvar för vår egen hälsa, för det vill vi alla ha. Mm, precis. Mm. Och på Läkemedelsverket, där har ni inrättat en e-hälsogrupp sedan något år tillbaka. Och vad har de för uppgifter och på vilket sätt är de kopplade till visionen? Alltså visionen e-hälsa är ju många steg och vi som Läkemedelsverk har
väldigt många olika komponenter i vårt viktiga uppdrag. Mm. Till exempel är vi tillsynsmyndighet för medicinteknik, vi är tillsynsmyndighet för anmälda organ, vi är, det vill säga de som godkänner CE-produkter. Vi har också ett ansvar att förmedla information så att vården i övrigt kan ta del av adekvat information runt läkemedel. Vi deltar i internationellt arbete och vi hanterar standarder. Den här gruppen har vi skapat så att vi kan internt se till att vi går i takt med både nationella och internationella initiativ och så. Så för mig är e-hälsogruppen en viktig grupp när jag, för att få uppfattningar. För här har jag mina experter samlade så att jag kan vända mig till och få. Nu har jag fått en fråga. Kan jag få lite mer information? Och då kan någon bistå mig snabbt. Mm. En liten tvärfunktionell grupp som du har. Som, absolut. Ja, kul. Mm. Ja, nationella läkemedelslistan är ju någonting som många har efterfrågat och däribland Läkarförbundet. Mm. Syftet med den är ju att samla patientens alla medicinering. Mm. Och några anser att det kanske är den viktigaste insatsen för att förbättra patientsäkerheten. Men arbetet med nationella läkemedelslistan, den startade för flera år sedan, men fortfarande saknas en sån lista. Vad har vi i det känsla? Vad beror det på? Ja, alltså om jag visste det så skulle jag ju kunna bidra till att vi faktiskt hade nationella läkemedelslistan redan på plats. Och det är ju helt multifaktoriellt och jag är säker på att du har ställt den frågan till andra. Och ja, men jag ser att vi nu är på väg och det finns, dels så finns det ju vår lagstiftning som lägger en del begränsningar. Sen kan ju jag konstatera att ur mitt patientperspektiv så finns det också andra saker som är otroligt viktiga för att skapa en säker läkemedelsanvändning. Här pratar vi om beteendemässiga kunskaper för att stödja också. Och visst, ja, läkemedelslista är för professionerna en jätteviktig del. Men för mig som patient, återigen, så finns det saker som, om jag har problem kognitivt, alltså jag brukar ibland tänka på Hasse och Tage när de ibland hade den här sketchen när de satt och räknade röster och så kom någon in och sa, vill ni ha kaffe? Och så sa han, attans fru Persson, var det 5732 eller 5733? Och det är ju samma sak, att om du har många mediciner och det händer något och man blir distraherad, vad var jag? Alltså, och det finns hur många sådana här, när jag som patient praktiskt, och här tror jag att vi genom den digitalisering som genomgår eller pågår just nu, att här kan vi hitta saker som stöder mig som patient. Därför att när jag nu som patient har erfarit så är det ju inte alltid bara att jag har fått rätt medicin, utan det är också hur jag tar dem och att få ett stöd och göra det på ett korrekt sätt. Precis, som nästa steg kanske också. Ja, precis. Absolut. Mm. Och sen har vi den nationella läkemedelsstrategin och den har ju, i den handlingsplanen har ju perspektivet e-hälsa fått en större plats nu. Mm. Kan du ge något exempel på vilket sätt digitalisering och e-hälsa kan leda till bättre och säkrare läkemedelsanvändning? Ja, dels det jag precis nämnde, att jag som patient får ett stöd att faktiskt ta på rätt sätt, att använda mina preparat som jag har fått förskrivna på rätt sätt, att jag kan bidra i kunskapsutvecklingen genom att rapportera om jag får biverkningar till exempel. Att jag också kan till vården komma och få hjälp och stöd om jag drabbas av biverkningar. Och här tror jag att vår digitaliseringsdel är en otroligt viktig komponent för att få en säker användning. Mm.
Och biverkningar, det är ju en del som ni har, ett aktuellt digitaliseringsprojekt hos er, har jag förstått, är just digital biverkningsrapportering, där ni testar just nu en modell på Akademiska sjukhuset där läkarna ska kunna rapportera direkt från journalsystemet in. Kan du berätta lite mer om syftet med det här projektet? Absolut. Zebra-projektet är vi väldigt stolta över, och det här projektet syftar ju till att dels så vet vi att alla professioner i vården har en viss mängd av administrativt arbete som ibland kan upplevas väldigt tungt. Och behöver man gå från olika system för att skicka biverkningsrapportering till oss, det kan, när man är i patientmötet och får kunskap om det här, så kan ju det uppfattas som väldigt störande och på andra sätt hindrande. Så därför så har vi haft i uppdrag, och vi jobbar väldigt intensivt så att läkarna, därför att då kan vi få fler biverkningsrapporter, och det är viktigt. Jag kan ju konstatera efter att generellt avvikelser i vården är jätteviktigt att vi och IVO då, om det gäller vårdskador på andra sätt, att det rapporteras. Och där kan vi konstatera att just läkargruppen har, på grund av vad jag tror administrativa rutiner, inte varit de som har varit de flitigaste. Mm. Och jag tror att om vi nu kan få på det här sättet, så får vi hög kvalitet på biverkningsrapporterna, och det gör att vi kan återföra, och vi kan, därför att det innebär ju också viktig kunskap som vi behöver både se till att marknadsansvariga får kunskap om, och inte minst sjukvården får kunskap om att hur vi kan hantera för att förbättra, så att jag kan känna mig ännu tryggare. Ja, det är spännande. Det är just det här att göra det lätt och göra rätt. Ja, absolut. Precis. Ja, och idag är ju nästan alla recept elektroniska. Där har vi kommit ganska långt i Sverige. Men regeringen vill ju att elektronisk förskrivning ska vara huvudregel i fortsättningen. Och där har ju ni på Läkemedelsverket och Socialstyrelsen utrett frågan och ganska nyligen kommit med lite förslag. Och varför är det så viktigt att alla läkemedel just förskrivs elektroniskt? För mig är det en patientsäkerhetsfråga. Alla vet vi ju att dels så finns det ju fördomar om att vi läkare har en dålig handstil. Sen är det ju också så att hur vi benämner preparat är ju inte helt okomplicerat, därför att namngivning och substansdelar kan vara lätt att missuppfatta, och det finns närliggande substanser. Så för mig är det en fråga om patientsäkerhet, därför att då kan vi också bygga in varningssystem på ett annat sätt. Då behöver inte jag som förskrivare, och det är enklare tror jag om jag redan i patientmötet kan säga att om du är gravid, då bör vi tänka på ett annat preparat. Är det så att du är, nu vet jag att du, genom att jag har sett läkemedelslistan, nu ser jag att du äter den här tabletten, då ska vi se till att du får den här, och det kommer att fungera med de andra. Så att för mig är det en fråga om säkerhet. Mm. Jag kan bara hålla med dig där, verkligen. Som jag nämnde i inledningen så är ju du involverad i det här att förverkliga visionen ESA 2025, och du har ju arbetat som chef och ledare inom hälso- och sjukvården under ganska många år vid det här laget. Hur ser du på ledarskapet när det gäller just visionsarbetet? Vilken typ av ledarskap behövs för att visionen ska kunna förverkligas? Jag tror att det behövs många chefer och ledare i vården, och då menar jag inte bara positionen chefer, utan jag menar ledare i vården, som har mod och vågar gå framför, och där det finns chefer som också har mod att stå bakom och stödja, och att vi har mod att ändra oss om det visar sig att vi har valt en fel väg, och att vi också har mod att säga ja, men det här är rätt och vi fortsätter ett tag till. Så att jag ser att vi behöver hjälpa varandra att både gå framför och stå bakom. Därför att alla som har ägnat sig åt förändringsarbete vet att det inte bara så att allt går spikrak uppåt, utan det kommer stunder när man
både själv tvekar, är det här verkligen rätt? Omgivningen tvekar. Och då behöver man både kunna säga, ja, nej men jag tror så starkt och nu är vi flera som jobbar tillsammans. Så att jag tror att det behövs ett ledarskap som har erfarenhet av förändring, har mod och tålamod att gå framför och stå bakom och förstå det som händer. Mm, ja, verkligen. Ja, och beredningsgruppen som du då sitter i inom visionsarbetet har ju haft några sammanträden vid det här laget. Och vid det senaste nu i december så presenterade ju arbetsgrupperna för standarder, regelverk och enhetligare begreppsanvändning sina planer för den närmaste tiden här, vad som ska hända. Vilken fråga tycker du är det viktigaste att ta tag i nu direkt? Och vilken kanske är viktigare att man hanterar på lång sikt? Jag tycker det är lite svårt att säga att regelverksfrågan, precis de här förslagen, är viktigare än de andra. Utan jag ser att helheten med att vi faktiskt har identifierat de här tre områdena, att vi också är tydligare att kommunicera vart är vi på väg och vad vill vi uppnå. Och att vi gemensamt för alla de här tre grupperna egentligen syftar ju till att vi får en enhetlig semantik så att vi inte har tveksamheter, vad är det vi menar? Eftersom jag själv är röntgenläkare så har jag ju erfarenhet att veta att där hade vi ju hjälp av en del standarder inom teknikbranscher och sådana saker. Och jag tror att vi kan att om vi jobbar enligt de spår som vi har satt upp så är jag helt övertygad om att vi kommer att nå fram. Men nu gäller det för mig att nu ska vi börja leverera, kavla upp ärmarna och applicera allt det som händer och försöka skapa den här helheten. Men nu kör vi full fart framåt, precis. Absolut. Mm. Och du ska få en avslutande uppgift som då alla här i podden får. Och det är ju att skriva ett enda ord. Och det här ordet ska ju vara ditt viktigaste budskap till de som jobbar med att förverkliga ens visionen. Så du får gärna skriva det där på och sen hålla upp det. Mm. Det här var en väldigt svår uppgift tycker jag. Och jag har försökt, det fanns ju så många ord. Så att jag hoppas att några ord har jag redan använt. Och då tänkte jag försöka få in två ord i ett. Och med dubbelmeningar också. Ja, då får du förklara för oss också. Tålamod. Och med det menar jag då med att vi måste ha uthållighet och våga både gå före, stå bakom när det inte går som vi har tänkt och pusha framåt. Och att då ha modet att fortsätta uthålligt framåt och att det här kommer att bli fantastiskt om vi lägger alla våra krafter gemensamt. Det tror jag verkligen också. Ja, men vad spännande. Tålamod och mod helt enkelt behöver vi ha. Det håller jag med om. Jag vill tacka dig för att du kommit hit idag till vår podd och svarat på alla de här härliga frågorna. Och som ett litet tack så ska du få den här 2025-loggan på pinnen som du kan bära för att visa att du är med i det här arbetet framåt. Tack så hemskt mycket. Tack snälla du. Tack så mycket. Tack själv.